Ja, innan vi drar igång och presenterar den här varianten inom introduktionsprogrammen så ska vi gå igenom de olika varianterna som finns inom introduktionsprogrammet. Med mig här i studion har jag Louise. Välkommen! Men tack så mycket! Du jobbar som lektor. Ja, men det stämmer bra det. Och jag är ansvarig för introduktionsprogrammet och de olika varianterna. Mm, och hur många varianter har vi? Ja, det är en djungel. Men kortfattat så har vi programinriktat val. Vi har yrkesintroduktion, vi har språkintroduktion och vi har individuellt alternativ. Mm. Och hur ska man som elev veta vilket av det här man ska gå? Ja, och det är ju inte helt enkelt. Men om man lite kort ska beskriva så programinriktat val, det riktar sig ju till elever som är väldigt nära behörighet. Det innebär att man saknar matte eller engelska. Men har med sig betyg i svenska och fyra andra ämnen. Alternativt så har man betyg i svenska, svenska som andraspråk, engelska och matte och tre andra ämnen. Och då söker man programinriktat val. Man läser det tillsammans med eleverna på det nationella programmet. Och det är framförallt på vissa av våra yrkesförberedande program som det erbjuds. Mm. Och sen så har vi ju yrkesintroduktion. Och inom yrkesintroduktion så har vi här på Alléskolan fem olika inriktningar mot de yrkesförberedande programmen. Och yrkesintroduktion, det riktar sig till dig som är elev och som inte är behörig till programinriktat val eller till vårt nationella program. Så det kan innebära att du kanske saknar alla tre av svenska, engelska och matte och därmed inte är behörig. Och då söker du dig till yrkesintroduktion och där kombinerar du studier i grundskoleämnen med studier i gymnasiekurser då kopplat till den inriktningen som du har valt. Så till exempel om du söker inriktningen yrkesintroduktion, bygg och anläggning så läser du grundskoleämnen på grundskolenivå och sen så läser du några kurser inom bygg och anläggning på gymnasienivå. Mm, så grunden då om man ska söka yrkesintroduktion det är att man måste vara intresserad av någon av de här inriktningarna vi egentligen erbjuder. För är man inte det, då är det inte aktuellt att söka yrkesintroduktion. Nej men absolut, man behöver ha ett intresse för den inriktningen man söker och man behöver också ha nått en nivå motsvarande årskurs 6 i svenska eller svenska som andraspråk för att vara behörig för att söka. Och sen konkurrerar man med sitt meritvärde. Mm. Och de andra varianterna? Ja, och då har vi språkintroduktion. Och språkintroduktion riktar sig till elever som är nyanlända i Sverige. Och det innebär att man har mindre än 4 år i Sverige. Så man kanske har börjat grundskolan i årskurs 8 eller 9 och inte hunnit bli fullt ut behörig. Och då söker man sig till språkintroduktion. Man får en utbildning med fokus på det svenska språket och kombinerar det med grundskoleämnen. Med syftet då att på efter 1 eller 2 eller 3 år söka sig vidare till ett annat introduktionsprogram eller till ett nationellt program. Och sen slutligen då, individuellt alternativ. Och där har vi på Alléskolan kanske krånglat till det ytterligare genom att ha 2 olika inriktningar. Men det som är gemensamt för individuellt alternativ det är att fokus är de grundskoleämnen som man inte har nått ett godkänt betyg i. Man gör ett eget individuellt schema och man har en egen studieplan. Och sen så läser man på individuellt alternativ 1 år, 2 år eller 3 år för att bli behörig till ett yrkesförberedande program eller ett högskoleförberedande program. Och skillnaden mellan det vi kallar IMIA och IM-punkten det är att på IM-punkten så är den verksamheten riktad till elever som har en diagnos inom AST och som är i behov av ett väldigt litet sammanhang och anpassade lokaler. Så där har varje elev sin egen studieplats och man träffar ganska få andra elever under en skoldag. Och på IMIA så har man, man behöver inte ha en diagnos? Nej, precis. Men man kan ha en diagnos men man kanske klarar av att vara i klassrum och delta i mindre former av gruppundervisning, även om vi även där har mycket enskild undervisning. Så gemensamt för de här är att man har en egen studieplan, man har ett individuellt schema, man möter ett litet lärarlag och man lägger upp en planering utifrån sina förutsättningar och behov. Men miljön runt omkring skiljer sig åt. Så att där rekommenderar jag att man kommer på ett besök till oss för att lära sig mer om verksamheterna och vad som kan passa just dig. Mm.
Och där har vi möjlighet att man får vara med och testa på och se. Absolut, man har möjlighet att komma och testa. Man har möjlighet att komma på besök före en skoldag eller efter en skoldag. Men man har också möjlighet att komma på besök under en skoldag. Så även där kan vi anpassa utifrån behov och förutsättningar. Men man tar kontakt med sin SY på grundskolan och sen så hjälper vi till att boka ett besök. Mm. Tack så mycket, Louise. Ja, men tack så mycket själv. Ja, nu har vi med oss Karin som undervisar på språkintroduktion. Välkommen Karin. Tack. Du undervisar på språkintroduktion. Ja, jag undervisar där och är programledare också. Ja, och vilka är språkintroduktion till för? Man kan väl säga så här att språkintroduktion är ju dels till för nyanlända elever. Det kan ju vara elever som kom till Sverige för några veckor sedan, för några månader sedan. Men vi har ju också en del elever som kanske har bott i Sverige i flera år, gått i svensk grundskola några år, men som ändå går hos oss för att de inte har nått ett godkänt betyg i svenska som andra språk för grundskolan. Mm. Så om man saknar svenskan, ja, så är det vanligt att man går... Ja, det är det som är det som liksom är basen i vår verksamhet, att eleverna måste få ett godkänt betyg i svenska som andra språk för att kunna söka sig vidare då, till nationella program eller andra. Ja, andra introduktionsprogram. Ja, och hur är undervisningen, hur är det organiserat då på språkintroduktion? Läser man bara svenska eller har man andra ämnen? Nej, man läser inte bara svenska. Svenskan är som sagt fokus. Men vi har undervisning i många andra ämnen också. Och här kan eleverna då välja att läsa 12 ämnen om de har siktet inställt på ett högskoleförberedande program. Eller 8 ämnen om de då väljer att sikta mot ett yrkesprogram. Och de som då väljer att studera 12 ämnen, de gör också ett val mellan en NO-inriktning eller en SO-inriktning. Alltså mera kemi, fysik, alternativt då geografi, religion och de ämnena. Så man bestämmer sig för vilket spår mot de högskoleförberedande programmen man ska gå under tiden på språkintroduktion? Ja, så kan man säga. Och hur länge går man språkintroduktion? Det är också lite varierande, beroende framförallt på hur mycket svenskkunskaper man har med sig när man kommer till oss. Men man kan väl säga att minimum är ju absolut ett år, men det är få elever som bara går ett år hos oss. Då måste man ha med sig mycket svenskkunskaper sedan tidigare. Jag skulle säga att snittet kanske är 2 år, ibland längre också. Det är som sagt väldigt individuellt. Och vad händer när man är klar på språkintroduktion? Vart tar eleverna vägen då? Ja, det är ju också lite varierande då. Det finns de som söker komma in på nationellt program. Men vi har ju också då elever som går till andra introduktionsprogram. Till exempel yrkesintroduktion eller programinriktat val. Det finns de som är äldre som går till vuxenutbildning eller folkhögskola. Mm. Så det är lite spridda skurar. Ja, så. Absolut. Mm. Och hur gör man själva ansökan till språkintroduktion? Det gör man via en blankett som finns på Alléskolans hemsida. Mm, så man söker inte via gymnasieantagningen, nej, utan nej, det är en särskild blankett? Ja, där. Ja, tack så jättemycket Karin. Mm, tack. Ja, nu har vi ytterligare en elev med oss från språkintro. Välkommen Aboy. Tack. Hur är det att gå på språkintroduktion? Det är bra. Vi lär oss svenska snabbt. Så vi kan fokusera på det. Det är bra att vi lär andra ämnen. Mm. Så vi kan mycket, så när vi ska studera vidare. Ja, inför att ni ska studera vidare. Ja. Ja. I matte och engelska så är ni elever indelade i olika grupper, eller hur? Ja. Kan du berätta lite om det? Vi är in i olika grupper. Beroende på hur mycket matematik och engelska vi kan. Det är bra. Jag kan mycket engelska. Så jag lägger engelska 5. Gymnasieengelska alltså, engelska 5? Ja. Mm. Ja. Okej. Okay. Och andra läser grundskoleengelska kanske, ja, då? Mm. Vad skulle du vilja göra efter språkintroduktion? Vad är dina drömmar och planer? Jag skulle vilja... gått teknikprogrammet. Jag vill mekanik, ingenjör. Ingenjör? Ja.
Okej. Okay. Och då har du, eftersom du vill söka till teknik, då har du valt att läsa lite mer matematik, fysik, ja, kemi och de här andra ämnena. Ja. Mm. Jättebra. Tack så mycket. Tack. Ja, nu ska vi få höra hur det är att gå på språkintro av en elev. Hamdi, välkommen. Tack så mycket. Hur är det att vara elev på språkintroduktion? Det är jättebra. Jag lär mig svenska som andra språk och jag lär mig andra ämnen, till exempel engelska och matematik. Och lärarna hjälper mig vad de säger, jag förstår. Och lärarna är snäll och de vill alltid hjälpa oss. De får oss kämpa. Mm. Så ni får mycket hjälp av lärarna under lektioner och så. Hur kan en vanlig dag för er se ut när ni går språkintroduktion? Vi börjar 8 och 4 vi slutar. Vi har ofta 6 lektioner på dagen. Mm. Och då har ni lite olika ämnen, för vi hörde ju Karin berätta att man väljer olika spår. Ja. Och du sa ju här i början att du läser engelska, svenska. Ja, vi har mycket. Jag har exempel de enda. Jag ska hämta exempel engelska och matematik för att de är viktiga för oss. Mm. Därför jag ska hämta exempel. Kan du berätta vad studiehandledning är? För det är också någonting ni har tillgång till på språkintroduktion. Men vad är studiehandledning? Min studiehandledning är somaliska. Min skolhandledare är somaliska, hjälper mig på mina uppgifter och jag förstår att somaliska, det är lättare för mig. Mm. Så du har tillgång till en lärare som pratar ditt hemspråk, ditt modersmål, som kan hjälpa dig i andra ämnen också? Mina uppgifter och de får klara på somaliska. Mm. Ja, men precis. Du får översatt till somaliska. Ja, så jag kan allt. Ja. Vad skulle du vilja göra när du har slutat på språkintroduktion? Vad har du för drömmar och planer? Jag vill gå på handelsprogram och sedan jobba på en affär och eller kanske ha en egen kalenderaffär. Mm. Du vill jobba inom butik, bli butikssäljare helt enkelt. Mm. Ja. Ja, då önskar jag dig lycka till. Tack så mycket. Hoppas det går bra. Tack så jättemycket för att du var med. Tack. Ja, nu ska vi få träffa en tidigare elev från språkintroduktion. Välkommen Daniel. Tack så mycket. Hur upplevde du att det var att gå på språkintroduktion? Ja, men jag upplevde jättebra. Jag började, som du säger, här språkintroduktion på allskolan. Då fanns 5 grupper. Jag började som nybörjare. Jag började från början 1, 2. Man gjorde kunskapstest för att gå vidare till nästa grupp. Och det var bra. På så vis så det började, alltså det gick från lätt till svårare och svårare och svårare. Och vi hade ganska, eller jätteduktiga lärare som kunde förstå. Vi kunde inte svenska bra då. Mm. Så de hjälpte oss jättemycket. Så det är bra. Och vi var ganska många elever. Vi var kompisar. Så jag upplevde ganska bra. Ja, och vad har du gjort sedan du slutade på språkintroduktion? När jag klarade mina betyg så började direkt gymnasiet här på Älgskolan. Mm. Och vad gick du då när du började på gymnasiet? Jag gick SAMSAM, samhällsvetenskapsprogrammet. Och då tänker jag att vi hörde Karin berätta här innan att man väljer 2 spår om man går mot högskoleförberedande program. Mm. Och då gick du SO-spåret då, att du läste lite mer samhällskunskap och de ämnena. Mm. Och det gjorde du från start då, du visste tidigt att du ville gå SAM, eller? Ja, jag visste. Ja. Mm. Men först jag tänkte vad jag vill jobba i framtiden. Så det var samhället som jag skulle gå för att nå mitt mål, det här yrket. Har du något råd eller tips till dem som nu går språkintroduktion och ska välja? Ja, det, hur man ska tänka? Det här är lite svårt. Det är individuellt, men man ska ju försöka lära svenska språket. Det är det viktigaste först.
först och främst. Och sen ska man välja det program som man vill gå i. Mm. Man ska inte följa kompis eller någon annan. Man ska tänka på vad man vill göra i framtiden. Och sen ska man försöka välja det program som passar. Och sen ska man tänka på hur mycket svenska, hur bra är du på svenska. Mm. Det är viktigt. För att vissa program är svårare än de andra. Så man ska tänka på det här. Mm. Man måste tänka på själva språket. Ja, och jag tänker där någonstans att även om, som du säger, vissa program kan vara svårare för, än andra för vissa personer, men det kan ju också vara hur mycket teori eller praktik. Precis, det är det, alltså praktiska inslag. Ja. Och vad man har för förutsättningar själv och ja. Beroende på hur långt man har kommit i svenskan såklart. Ja, ja precis. Det är det jag menar. Ja, alltså vissa program har lite mer teorier. Och det krävs ju lite mer språk på dem. Mm. Men alla språk är inte lätt, om jag säger så. Alla krävs kämpa, läsa, plugga, försöka träffa din lärare på det ämne du läser så att du kan få lite mer hjälp efter klassen eller innan. Mm. Så, mm. Och jag vet att det har gått väldigt bra för dig idag, du har jobb. Mm, precis. Också. Vart jobbar du? Jag jobbar inom vård och omsorg nu så länge. Ja, och du har funkat bra med språket. Du har känt dig förberedd när du har kommit ut i arbetslivet. Ja, ja kan man säga. Jag har ganska tillräckligt för att jobba eller ja, göra någonting. Mm. Tack så jättemycket Daniel. Tack så jättemycket. Vi hoppas att den här informationen kan underlätta i ditt gymnasieval. Vi tror dock att det bästa sättet att uppleva oss är att besöka oss via Elev för en dag. Du kan anmäla dig till Elev för en dag via din studie- och yrkesvägledare på grundskolan. Om du har några som helst frågor eller funderingar så tveka inte att kontakta oss. Tack för din tid och hej då!